Lördag väntar Mullsjö. Tankar? Kul. Vi vann ju sista, eller nu senast, hemmapremiären. Helt okej match, men känns som att vi har lite kvar att ge. Så kom till IFA på lördag om ni vill se bra innebandy. Vad är det för status på Storvreta egentligen? Bra tycker jag. Vi gjorde två bra matcher på försäsongen. Sen vart det ju tåg ur Champions Cup, så vi är revanschsugna. Och just nu tycker jag det är bra. Vi visade lite vilka vi var mot Kalmarsund här, så fullbordade vi det på lördag. Kalmarsund, berätta om din straff. Ja, det var väl inte kanske den snyggaste straffen jag slagit, men det spelar ingen roll. Det syns ju inte på scorekortet som man brukar säga. Utan bollen var i mål och vi vann matchen, så det var bra. En snack i senaste tiden har ju varit din fot. Hur är ditt läge? Ja, helt okej ändå. Får vi se om jag spelar på lördag eller inte, utan det tar vi då, men just nu är det väl okej. Annars, du måste ju vara, om inte den yngsta, en av de yngsta lagkaptenerna i SSL. Tankar där? Ja, jag försöker väl bara bidra med mitt spel och liksom lite utanför, men jag får ju väldigt bra hjälp av de andra två, Otto och Fredrik där, och så ja, jag försöker väl bara göra mitt och bidra liksom. Vad tror du blir viktigt när du, mot Mullsjö, för att få med sig de här tre poängen? Jobba hårt, vara tacksamma och ta defen först, och så har vi kul anfall sen. Utanför banan är du ju rätt aktiv i sociala och en av de som brukar pusha för matcherna. Varför ska man komma och se Storvreta spela? Ja, jag håller inte med resten av Sveriges befolkning. Alla tycker vi spelar jättetråkigt. Jag tycker vi spelar jätteroligt och gör många mål framåt och spelar en vinnande innebandy. Jag tycker vi spelar riktigt roligt, så det är därför ni ska komma och kolla.